Nu kör vi! Låten som vi spelar nu heter End of Time och jag vill presentera mina kamrater här. Marcus Boss. Carl Lucas ställer på gitarr. Christian Andersson på trummor. Edvard Claesson på gitarr och sånt. Hello, my beautiful friend. Can't you see me through all this mess? It's old and you are my best friend. To the end of time, to the end of time. Hello, my beautiful girl. Can I relive and not even at the end of time, the end of time. Hello everybody out there, have you also heard too much, but seen too little of everything, so calm, the end of time. Always understand, always remember your memories. You cannot relive them, not even at the end of time, the end of time. Gillar ni bossa nova? Nej, om ni inte gör det får ni höra det då. Story.
smiles at me, I'm pouring smoke through an hole.
Nästa gång vi spelar låten She så vet jag att ni kan texten nu då. Det är ganska enkel. She, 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 she. Bye.
Nu är det våran sista låt vi ska spela här. Och som jag tyckte att vi har spelat så fint så skickar vi runt den här. Lägg alla kapsylerna där i. Nu kommer den sista låt som heter Break It Into Ultra. Man lägger i kort ner kolen. Det tar jag tillbaka matpengar sen så det är lugnt. Du får inte växla i den, du vet vad. Helt bra! Jag får tillbaka matpengar redan. Inte plätta bandet. Inte plätta bandet. Thank you.
till, tycker man, va? En till! Vem kan Lukas sjunga för mig och igen? Du och då? Okej. Okay. Vår sista låt. Det är ett extra nummer tydligen. Ja. Visst, ni sa den här låten inget namn, men liksom vi ska försöka så gott vi kan ändå. Kom på fjärde bandet tror ni. Ja, okej. Okay. Hur sjunger med i refrängen. Vi kan det nu, eller hur?
Så går jag upp med mikrofonen så här till varje så här och... Eller hur? Thank you.